God dagens kompisar, Tobbe Trollkarl här. Det är dags för lite trolleriskola. Och ja, det här tricket kräver bara en kortlek. Jag använder idag ett stycke bicycle som jag faktiskt tror att vi på Magicland är billigast med i hela Norden. 49 kronor styck. Älskar de här korten. Vi har sjukt många kortlekar. Men om man ska bara trolla vanligt, då tycker jag att de här är helt överlägsna. Vad man gör, och här kommer jag lämna lite till er själva och fundera hur man ska göra. Man får göra lite grann som man vill, om man vill så att säga forcera ett kort eller vad man vill göra, hur man än vill göra. Det får ni lista ut själva. Men säg till exempel att de ska välja ett kort och de får välja det här. Det blir spader 6. Och sen är det upp till er själva att kontrollera den bäst ni vill. Jag kommer lära er hur man kan få det här kortet att resa sig ur kortleken. Man blåser på sitt lilla pekfinger och så gnuggar man liksom pekfingret här ovanför och då ser man att spader 6 lyfter sig upp ur kortleken. Magi! Då så, dags att förklara hur det hela går till så ni ska kunna repa lite grann själva. Som sagt, om ni vill forcera ett kort och kontrollera det, då får ni göra bäst ni själva vill. Men vad man gör det är att man har det valda kortet ska ligga överst. Det är liksom ursprungspositionen. Så vad man gör, det hela är mycket enkelt. Man håller så här, man ska blåsa på sitt finger och sen så ska man alltså få det här att stiga upp. Och om jag vänder på den här så ser ni hur det ser ut där. Jag har ett litet lillfinger som hjälper till. Det är mycket, mycket enkelt. Jag sätter alltså fingret på och när den är här, då skickar jag ut lillfingret. Så det är liksom lillfingret som drar upp kortet. Men framifrån så ser det ut som att det är pekfingret. Och så kan man plocka ut det direkt eller stoppa tillbaka det. Det får man välja precis hur man vill. Lycka till kompisar! Ha det bra! Hej då!